شالوم بيتسب እግዚአብሔር አምላክ ሰላም ጸጋና ክርስቶስ ምስኩልኩም የከመይ ጸኒሕኩም Hejsan Guds församling, Guds frid och Guds nåd vara med er. أنا حاكم صلاح الدين مساحكم سيم كم تقول كذي نجو نزبلة سمعت زخون نزبلة سكال بالبرنامج نكافلكم الأمر ما نزمعت زخون نهي وتكال كنكافلنا. Det är broder Saladin med broder Semmet det dagliga ordet, det bästa orden för den bästa dagen. لو من الكافولك قال كل جزء بزول أطوار أملاخ نلعل نلبسند بدي. Och dagens ord det är ta på er alltid hela Guds vapenutrustning. ريخم بزول أطوار أملاخ كل جزء كان العلون كن لبسنا بيوت بتعمى أجر داسيو. Det är alltid viktigt att sätta på sig Guds vapenutrustning i livet. نتناي كريستنا هيوت بزطوار زينا النبرة. Och det är genom det här utrustning vi lever det kristna livet. أطوار أملاخ كل جزء أبيوت عود كون كختنا برزق العالم اللو. Guds utrustning har möjligheten att få dig att leva i seger. مصحف قدس كزارب كله أب إفيسون معرف شدش تقص 10 زيد الله. I Efesierbrevet kapitel 6 vers 13 står det så här. سلازي بتأكيد معلتي مقام أن تاخدكم كل مسألتكم دو كتبوا سي بزلوا أطوار أملاخ العلو. Det är så, ta därför på er hela Guds vapenutrustning så att ni kan stå emot den onda dagen och stå upprätt när ni har fullgjort allt. ريكم بتأكيد معلتي حدا مقام كتقولوا خلا أيد ما مسألتكم دو مبال متان كقالوكم سبزلوا أطوار أملاخ العلو. Det står för att ni ska kunna stå emot den onda dagen så att ni kan stå upprättade och fullgjort allt. Ta på er hela Guds vapenutrustning. Ja, أكيد معلت أبيوت كلنا الله. Det finns en ond dag i alla människors liv. تا معلت أكيد سلازخونة تايكونان. Det är inte för att den dagen i sig är ond. بخلا الزراربات صلاقي ببرتوع استفلالي نفاسات نهيوتنا زمتصلو جيزيتات አሉይ. Det finns tider där fienden kommer med all sin styrka för att strida emot med vind emot våra liv. ፈተናታት ኣብ ህይወትኩም ድመጽሉ ጊዜታት አሉይ. Det finns tider där prövningar kommer i era liv. ንፋሳት ኣብ ህይወትኩም ድመጽሉ ጊዜታት አሉይ. Det finns där allt skakas runt omkring er. ኣብዚ ሰዓት እዚ ግን ብዓወት ናይ ክርስቶስ ክትመላለሱ ዝረድኩምን ዝድግፈኩምን ኣጽዋር ኣምላኽ ዘለዓልኩምን ዝለበስኩምን ተኾንኩም። Men det som gör att ni kan segra i den här situationen, i det prövningens tid, det är kristna som har satt på sig Guds vapenutrustning. ምክንያቱ ተቃዋምን ናትኩም ዓወት ዘይደሊ ጸላእን ከም ዘሎ ይትረስዑ. Glöm inte att det finns en fiende som strider emot er som inte vill ha att ni ska segra. بزخكل ديابلوس بغويتا سعوري. På den riktiga sanningen är att fienden är redan besegrad av Gud. ግን ኩሉ ግዜ ኣብ ተስተሰዓሮ ቦታ ኣብኡ ኮይኑ ክቕጽል ኣብ ህይወትኩም ትደሊ እንድሕርኩምኩም ግን ኣጽዋር ኣምላኽ ክትለብሱለኩም. Men om ni vill att ni ska fortsätta där att han är besegrad och ni är segrare, då behöver ni sätta på er Guds vapenutrustning. ስለዚ መጽሐፍ ቅዱስ ኣብ ኤፌሶን ምዕራፍ 6 ጥቕስ 11-12 ከም ዝብል ኣሎ ካብ 10 ጀሚረ ከምበልኩም. Därför det står så här i Efesierbrevet kapitel 6 från vers 10 till vers 12. بزترف صحواتي بغويتان بصنعت حيلون برتوعي لو تقص 10. I vers 10 står det till sist bli starka i Herren och i hans väldiga kraft. ريخم ني أملاخ أصوار كل جزء بحيلهم بعمخان ديكونه بعم غويتا خم تدبر بالله. Guds vapenutrustning gör att vi alltid lever i Guds styrka, inte i din egen styrka och kraft. بغويتا خم تبرتي عمز غبرخ. Det gör att du blir stark i Herren. كأجيل غمزيلو اتقلسنا مسحل كنتن سلطاناتن مسناي ጸልማት ገዛታ ዓለምን ምስ መናፍስት እከይን ኣብ ሰማያት ይንበር መስጋ እንደምን አይኮነንሞ ነፍዕሶ ሰይጣን መቋም እንትኹን ክትኩሉሲ ኩሉ አጽዋር አምላኽ ለበሱ. Och sen står det så här från vers 11. Ta på er hela Guds vapenutrustning så att ni kan stå emot djävulens listiga angrepp. Vi kämpar inte mot kött och blod utan mot frustrar, mot makterna och mot världshärskarna här i mörkret och mot ondskans andemakter i himlarymderna. ريخم قلسنا مسحل كنتن سلطاناتن ገዛታ አይራትን ይሉ. Det står att vi strider mot frustrar och världshärskarna. መንፈሳዊ Det är ett andligt krig. መንፈሳዊ ጿር ካደሊ. Och det krävs andlig utrustning. ምስጋ እንደምን ቅልስ ይብልና. Vi har inte strid mot kött och blod. ጉዳይና ምስጋ እንደምን አይኮነን. Vår strid, vår kamp är inte mot kött och blod. ናብ ስጋ እንደምንወርድ ግን አጽዋር አምላኽ ስለዚህ እንለብስ ይሉ. Varför vi går neråt för att strida mot kött och blod, det är för att vi rustar inte upp oss med Guds vapenutrustning. ስለዚህ ሁሉ ጊዜ ዕጡቅ ክርስቲያን ኮንካ ክትመላለስ አገዳሲ እዩ. Så det är därför det är viktigt att som en kristen sätta på sig alltid vapenutrustningen. ነቶም አጽዋር አምላኽ ክነግሮም ክገልጾም ከሎ ከምዚ ኢሉ ተዛሪቡ.
När den förklarar om Guds vapenutrustning står det så här. ካብ ጥቕሲ 14 Från vers 14. ደጊም ሕቆኹም ብሓቂ ተዓጢቅኩም ድልዕ ጽድቂ እምነት ተኸዲንኩም ቁሙ ነቲ ናይ ወንጌል ሰላም ምድላው ኣብ ኣእጋርኩም ከም ዓሳእን ኣእቲኹም ድማ ደው በሉ ኢሉ Det står, stå alltså fasta med sanningen som bälte runt höfterna och kläd er i rättfärdighetens pansar. Bär som skor på era fötter den beredskap som fridens evangelium gör. ይስኒ ጽድቂ ኣምላኽ ጽድቂ ኢልካ ደው ምባል ካብቶም ሓደ ጽዋር ሓደ እዩ Så att stå fast och säga Guds rättfärdighet är mitt rättfärdighet, det är en av de Guds vapenutrustning. ምክንያቱ ጽድቅና ክርስቶስ ስለ ዝኾነ ንሱ ጽድቂ እዩ ዝብል ስፍራ ደው ክንብል ካብዚ ፖዚሽን ተበጊስና ክንነብር ካብቶም ሓደ ጽዋር እዩ Så eftersom Kristus är vår rättfärdighet, att vi står och säger Gud är min rättfärdighet, det är en av de här utrustningarna. ካልኣይ ድማ ካብቶም ሓደ ኣጽዋር ከም ጫማ ክንገብሮ ዘለና ድማ ናይ ወንጌል ሰላም ምድላው ኢሉ Och en av dem som vi behöver som vapenutrustning, det är att ha skorna som förbereder fridens evangelium. ሳእኒ ደለዎን ሳእኒ ደይብሉን ሓደ ይኮኖን De som har skor och inte har dem inte samma. ስለዚ ወንጌል ዝሰብኽን ወንጌል ዘይሰብኽን ሓደ ይኮኖን Och på samma sätt är inte samma mellan den som predikar evangeliet och den som inte predikar evangeliet. ኩሉ ግዜ ጫማ ካብ ብዙሕ ነገር ንእግረኻ ከም ዝከላኸል እቶም ወንጌል ዝሰብኩ ኣጽዋር ኣምላኽ ይለብሱ ስለ ዘለዎ ካብ ብዙሕ ነገር ይከላኸሉ ኣሎ Så eftersom samma sätt som när man har skor på sig beskyddar från massa saker, och de som går och evangeliserar och berättar om evangeliet, de har Guds vapenutrustning på sig. ምስናይ እዚ ኩሉ እቲ ክፉእ ርሱል መንትግ ዘበለ ከተጥፍኡሉ እትኽእሉ ዋልታ እምነት ኣልዑል እዩ Och det står, ta dessutom trons sköld, med den kan ni släcka den ondes alla brinnande pilar. ርኢኹም ብእምነት ክንዓብብ ህይወት ብጣዕሚ ገዳሲ እዩ Det är viktigt att vi växer i tron. ንምንታይ ጥቕመና እንድሕር ኢልኩም ኣብቲ መንፈሳዊ ዓለም እምነትካ እዩ ዋልታኻ Och det är för att i den andliga världen, tron är vår sköld. ስለዚ ዋልታ እንድሕር ኣለካ ኮይኑ ድማ ደይተጥቃዕ ሰፊኻ ማለት እዩ Och om du har sköld, du är en person som inte kan bli attackerad. ካሃርመካ ዝደሊ ሩሱን ናይ ጸልማት ፍላጻታት ክመጽእ ይኽእል እዩ Det kan finnas pilar och strider som kommer från mörkret. ኣብ ክርስቶስ ብዘለካ እምነት ግን ከም ዋልታ ንዑ ተዓጢካ ደው እንድሕር ኢልካ ኣይትህረምን ኢኻ Men om du står fast i Kristus som din tro, så kommer du inte bli träffad. ናይ ምድሓን ቁራዕ ርእሲ ድማ ኣእትዉ ኢሉ Och sen står det, ta emot frälsningens hjälm och ርኢኹም ዝተሓደሰ ኣእምሮ ይሃለኹም så ha en förnyad sinne. ናይ ክርስቶስ ኣእምሮ ይሃለወና Ha Kristi sinne. ብሓሳብ ኣምላኽ ዝተቓነየ ኣእምሮ ይሃለወና Vi behöver ha ett sinne som är förnyat av Kristus. እዚ ድማ ከምቲ ቁራዕ ኣብ ርእሲ ኣትዩ ንርእሲ ካብ ሓደጋ ዝከላኸል ዝተሓደሰ ኣእምሮ ድማ ንርእስና ንህይወትና ካብ ሓደጋ ክከላኸለሉ እዩ Och det är som att ha en hjälm som beskyddar från massa strider och farliga grejer. Så samma sak när vi förnyar vårt sinne, så beskyddar det oss. ናይ መንፈስ ሰይፍ እውን ማለት ቃል ኣምላኽ ሓዙ ኢሉ Och sen står det, och andens svärd som är Guds ord. ርኢኹም ዝኩሉ መከላኸሊ ምስ ገበርኩም ኣብ መጨረሻ ግን ንዝመፀኩም ነገር ተጥቅዕሉ ሬማ ይሃለኹም Och sen står det, med allt det ni har satt på er, men i slutet det som är som ni kan attackera, det är att ha rema Guds ord. ርኢኹም ከም ሰይፍ ኮይኑ ንማንም ዓይነት ነገራት ኣብ ህይወትኩም ከም ደይቅፅል ዝገብር ናይ እግዚአብሔር ቃል እዩ Och det som funkar som svärd och gör så att inget som ni inte vill ska fortsätta i era liv, så att det får stopp, det är Guds ord. ስለዚ ዞም ኣጽዋር እዚኦም ኣብ ህይወትና ኣገደስቲ እዩ Så de här utrustningen är viktiga i våra liv. እቲ ብክርስቶስ ዘለና ዓወት ኩሉ ግዜ ኣብ ህይወትና ክንሪኦ ክድግፉና እዩ Och de här kommer göra att vi ser det här Guds seger i våra liv dagligen. ንስኹም ብሉጻትን ክቡራትን ኢኹም Ni är värdefulla och segrare. ሻሎም Guds frid.